Det som har hänt är ju då att ett par makar misstänks då för grovt bedrägeri och grovt bidragsbrott bestående i att man har lämnat oriktiga uppgifter för att få ut assistansersättning. Och det här har ju pågått under flera år och det rör sig om ett sammanlagt belopp av ungefär 5 miljoner kronor. Försäkringskassan och åklagaren har en diger bevisning mot paret då kvinnan filmats när hon jobbat med att servera mat på en lunchrestaurang. Det man har påstått då och som är oriktigt är ju då att hon har varit i behov av assistans för på- och avklädning, för matlagning och att hon har svårighet att förflytta sig. Och maken har då fungerat som assistent, heltidsanställd assistent åt henne för att hjälpa henne med de här uppgifterna. Det ingår ju som ett led i ett riksomfattande samverkansprojekt mellan Försäkringskassa, polis och åklagarmyndighet bland annat. Och vid de här samverkansmötena så går man igenom då intressanta fall där man misstänker att ersättningar har betalats ut på felaktiga grunder.